Att den här vintern har gått hårt åt vägarna i vår del av landet har nog de allra flesta bilister kunnat konstatera. Och Ringvägen i Köping är definitivt inget undantag. Stora hål har gått upp i beläggningen, vilket självklart har uppmärksammats och påpekats av Köpingsborna. Men nu den här veckan påbörjas arbetet med att åtgärda det mest akuta. Den här aktuella delen av Ringvägen, den är från Odensbyvägen upp till ungefär Hisingsgatan. Det är där de här hålen har uppstått och vi vet ju att den sträckan är i behov av en ny toppbeläggning. Och den var ju då, vi hoppades att den skulle hålla över den här vintern, men det har alltså chanserat väldigt fort nu på slutet och det har ju att göra med att vintern har varit som den har varit. Mot väder och vind är det förstås svårt att skydda. Och beläggningsarbeten är besvärligt eller nästintill omöjligt att genomföra när det är kallt. Därför kommer man med start idag tisdag och ett par dagar framöver bara att göra vissa förbättringsarbeten i kombination med skyltning. Ett körfält stängs av i taget och istället för att potthålsfylla hålen kommer man att skära ut rutor. Nu kommer vi att skära ur och laga i en lite större ruta för att få det att hålla då tills när vi kan lägga en riktig toppbeläggning på den. Och när tror du det blir? Den här stora läggningen, den kommer ju bli, det har helt och hållet med vädret att göra. Men någon gång i slutet på april hoppas vi att det ska vara vår. Det måste vara minst 10 grader i hela vägkroppen. Det räcker alltså inte med luften utan det måste vara en jämn temperatur i vägen för att det ska bli ett bra resultat. Just Ringvägen är hårt belastad rent trafikmässigt. Och det blir förstås inte bättre av att trafiken i samband med avstängningar längs E18 leds om via denna sträcka. De skadorna som blir, de accelererar väldigt fort. Alltså från det minsta på tål, om man nu tänker med det här trafikflödet, så blir det jättegropar väldigt, väldigt fort. Så vi har alltså svårt att hinna med att laga och det är väldigt svårt att laga med ett bra resultat nu på vintern också. Det nu uppkomna läget gör att man tvingas prioritera om när det gäller andra åtgärder i kommunen. Den aktuella sträckan mellan Odensbyvägen och Östernåsgatan omfattar cirka 10 000 kvadratmeter och beläggningsarbetena kommer att äta upp cirka en fjärdedel av årets budget för planerade anläggningsarbeten. Vi har en väldigt hög trafikbelastning på just Ringvägen och då ser vi ju att det slits ner väldigt fort. Så vi gör ju beläggningsplanering men många gånger så kastas de lite omkull just för att slitaget är onormalt stort.